Hej. Efter en vändning som är ett ändamål så styrs jag till en ägglägare förelägga. Att lära att ägglägga dina tankar hellre än att bli väck vid dem. Så se det som du blir att se det. Jag tror jag vill för att bruka ljor undan om det som är ett av fokuspunkterna så är det smärst om du inte brukar våra telefoner. Sätta blött fokus och andandröten. Lägg till mestjes. Hur så kroppar en andar. Lägg till mestjes. Hur så luften är kallt. Ta en kymmer in. Och hejt. Ta en kymmer ut. Att axlarna sjunker ner. Släpp ögonen vatten i anledningen. I tjolka vännen. Låt tungorna bli blöta. Och minns till att det var tål. Og sjálfsókan vittar meðan þú gerst þess að venjinsna. Rauðna góðtæk að allt er sem þið er bænnu. Og þá þú ert klar, svo byrja að setja fókus all jord undan om det. Du behövs inte att leta efter någon särskild jord. Men bara lägga att det mest är det som är runt om det. Bara ha ett öppet sinne. Så du lägger det mest ljó frá öllu náttun framan fyrir þið og kannski aftan fyrir þið og pífið þær og við svínað þær. Öppna ditt ljussinne så näck som görligt. Lägg till mestjes hur så länkt ditt ljussinne räcker. Lägg till mestjes hur så summa ljus kunna taga iver. Som är härare. Som är späkulig. Men bara lägg till mestjes. Lägg till mestjes. Om det är rum i mittlen ljona. I några plås i mittlen ljona. Här är stötle. Och röjna uppliv ljone. Hellre än att analysera ljone. Röjna upp. Upplev ljone som sansaliga händningar. Hellre näka att du ska göra näka vid.
Legg merkes hvordan heilen er over henne. Jeg setter navnet alle årene. Jeg gjør seg en mening om lovene. Og vite om du kan slippe av disse noen. Vite om du kan være helt en ui. Lovene er bare å være sammen med dem og oppleve dem som en rå, sansa oppleving. Røyne å vite om du kan slippe av borster fra hoksom kad mening. Legg retten for lovene. Et la gira der negrer så over om lovene. A bæra at vera sama vi. Leggja til mestis. Nu har skiftet fokus helt. Vite om du kan lade tankene være i fokus nu. Og vite om du kan heve den samme hokboren til dine tanker som du heier til jordene. Er det bare ekle? Og hokser. Om du en heile som luftene her tankene gjør skudd som kom og fære. Vit om du kan være sammen med tanken om som sanselige opplevelser, produkt av heilanden, som du ikke behøves å gjøre noe vi. Du behøves lettje av landet du bor i, bare ekle. Legg til mestis. Ta en tanke kjemmer. Og legg til mestis. Ta en fyr. Allyka som lovene. Så koma og færa tankene. Som blø etter en ja. Eller som skudd. I luften. Det er ikke nye ut av denne skapen eller tanker. Om man ikke tanker er det, så bare blir jeg tålen og ekle. Vita hva skjer. Onkre tanker kunne røyne trea din. Og onkre tanker hava luttland utning og bæra flåta. Vite om du kan slippe borster fra hånden
að döma dina tankar sem góðar eða ringar stressandi eða utafullar veðlega til mestis það koma og leta þær blöðlega flóta forbúi. Du kan nu imenda dig att tankarna kunde vara som en film. Du kan nu imenda dig att du inte tar tankar minster kan äglajas som tar du ärst i biograf. Du kan se över dig självan att det är bara en film. Jag behöver inte att skicka att du är sådja, höjre eller också. Jag kan bara boja vad jag med nast. Boja. Vita. Äckla. Låt få fri. Om du blir fläkten i tankarna, om du blir trien in i filmen och lägger till mestjes, så bara fira dig självan. Du törst vakna og lagt til mestjes. Så bare sett at jeg atter. Jeg deklar jeg. Og røyne og vite om du kan lade hända hokvåren, fylltja där och i resten av det.